Sådär. Represent! You're my partner today. Change clothes, change clothes. Plats på taket med Nordin. Hur fan hamnade du här? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Från Sundsvall till NK-taket. Och en americano. Det är fantastiskt. I dubbel bemärkelse. Jag visste inte att det skulle sändas, så nu måste jag helt enkelt leverera ju. Ja, vinst är väl ett måste. Det är allt annat är ett fiasko. Vi ska spela en americano. Och ja. Det är för lansering av nya Samsung-klockan då. Mm. Den tror jag faktiskt är bra på riktigt. Ja, men du är ju fit som det. För tjockis är som en annan kan det vara bra att veta att man rör på sig ibland. Men det som jag tyckte var lite skrämmande med den jämfört med andra sådana klockor jag använt innan, det är ju att man kan mäta fettprocent. Det är sant. Så man typ sätter de andra fingrarna och jag kan visa vad man gör. Men ja, det måste det vara sant. Det så mäts den liksom genom koppen så får man tyvärr ett ärligt svar där då. Det är sant. Ja, man, det, man måste ju inte dela det, men det är jävligt jobbigt att veta. Nej, så det är kul, jag har aldrig spelat här innan. Jag har hört lite blandat om underlaget. Men vad fan, solen skiner. Men det är ju jäkligt coolt med svart underlag. Det är... Jag älskar det. Ja. Fan vad snyggt det är. Ja, det var riktigt nice. Kanske vi ska ha i hallen. Ja, det kanske är. Utomhus. Ja. Är det? Just nu är man så munter och sen när man spelat ett set så kommer jag bara gå och spyga alla på barnen. Men PP i alla fall, stor favorit till att vinna. Ja, jag är stor favorit. Ja, så att, all press på mig. Ja. Ser vi om jag kommer tillbaka arg eller inte. Vamos. Här har vi alltså banorna. Svarta. De är coola. Jag är alltså inhyrd som host här för Samsung-eventet. Och vi är 8 personer som ska spela lite americano och testa klockan. Så det ska bli kul. Så nu ska jag bara byta om till min Samsung-outfit. Har ni några kepsar eller? Sådär, represent! Stressad? I vanlig ordning. Ingenting är som det ska. Det är alltid likadant, Jag fattar, jag gör det jag ska, men det är din. Ja. Det är därför jag går härifrån, annars blir det bara strul. Finns det möjlighet att göra en platsansökan? Ja, absolut. Välkommen över. Finnes Nordin. Den är inte lika stor min kanal, men han är välkommen. Utan tvekan, Sveriges mest påkostade amerikaner i alla fall. Studio Paddelgänget sitter fullt kittade, kameravinklar överallt, taket abonnerat. Och så är vi 7-8 glada amatörer som ska spela lite amerikaner. Men det ska streamas! Det ska streamas. Let's go Samsung! Jag har fått besök här av min kära vän Hugo. Vänta, ska jag bara spotta ut snusen. Det känns så jävla otrevligt att ha den i när man ska vara med på en av Sveriges största vloggar. Jag blir ju alldeles större. Jo, du växer ju hela tiden. Du växer organiskt. Det är det absolut bästa man äkta kan göra. Äkta följare. Är du besviken att jag har bytt bort kepsen eller? Ja, men det är ju så. Du är ju en liten pengarhora. Is this about money? Yeah. It's about money. Så att de som betalar mest, de går ut till. Har man slutat jobba så har man liksom. Men kul att du är här. Jävligt roligt. Jävligt kul att vara här. Bra dag. Ja, då har vi försökt hålla värmen här. Håller vi värmen. Det gäller att inte Hugo ser detta. Ursäkta. Jag också har en sån. Så jävligt gött. Jaha, okej. Jag bara kolla hemsidan. Varmt, varmt välkomna. Vi är i alla fall jätteglada att alla ni vill vara här. Men jag är ingen paddelexpert. Det är poolen. Det är så hyvning. Jag har inte valt någon färg. Man kan byta strap. Jättelätt. Ja. Har det här. Jag har kört lite olika. Ja. Men sen har jag tappat bara, vet inte, vi får annars. Kommer de ens att plåta varandra? Meta liksom. Meta. Är du såld Hugo? Ja, ganska såld. Tuff serve game, men oj som han har vänt på det. Och då får vi break tillbaka till
Direkt svarar LeBron och Galan med ett break. 4-2. ¡Qué bloqueo de Paquito Navarro! ¡Mágico el bloqueo del sevillano! ¡Qué bloqueo, Paco! ¡Vaya bloqueo! Paco y Agulo, ¿eh? ¡Qué bloqueo! ¡Qué bloqueo sobre pique, aparte! ¡Saca la guitarra! Le dice el público a Paquito Navarro. ¡Está Paco atrás, Ale! ¡Ya no! De pronto de Navarro, muy atento Martín Dineno, la pone LeBron, esa contra de Navarro ya no pasa. ¡Enorme Juan! ¡Aú! ¡LeBron! ¡Qué bien camina LeBron hacia adelante! Mira, mira, no detiene nunca la carrera. Termina, en algún momento le van a cobrar invasión de campo, porque como no para hasta tener la red a la altura de su cintura. Jag kände doften av brynt smör. Pannkakor typ. Åh, helvete vad gott luktar jag. Den kom hit nu. Ja, känner du det? Ja, nu känner jag det. Vi släpper allt. Vi släpper allt. Ja. Men jag kan inte välja paddel. Nej, men det kommer vi komma till annan. Ja, då har vi alltså kört en liten americano, eller mexicano som det heter. Kolla gärna in paddleboards-appen. Sjukt bra om ni ska arrangera egna americanos eller mexicanos. Tips faktiskt. Jävligt bra, smidigt och enkelt. Men nu har vi gjort det här. Käkat lite, tagit några kalla. Och spelat lite... lite padda där, jävligt nice. Svart matta är underskattat skulle jag säga. Det var jävligt kul. Det var jävligt kul. Nu kommer jag ta mig en och annan till. Så ser vi vart jag sätter upp kameran nästa gång. Mån! Hon var svinbra. Ja, men du med. Du var grym ju. Stjärna. Vi ska ha revansch. Lite bubbel. Ja. Revansch off air sen. Hallå, vad tyckte ni då? Det gick jättebra. Ja. Är du arg på mig för det där med armen eller? Lite. Men jag känner också att det är lite som en tatuering av en bra paddelspelare. Jag vill egentligen bara att du ska komma ihåg mig. Det är mitt enda mål. Exakt. Med den här dagen. Ja, och nu. Woohoo! Thank you. Alltså, mark the cup. Jag känner inte... Bara ta. Det är snyggt. Nej. Wow. Vi ses allihopa. Patrik. Hallå Kikus. Hola amigo. Jag är ju i Stockholm här med Kicken och vi går ju, eller han går ju en tränarutbildning. Varför är det ingen fokus där? Ja, men han går en tränarutbildning och ska bli grym paddlecoach så att ni alla kan kicka ut den. Men nu är vi på ett jävla motherfucker-hotell ute i Arlanda. Ja, fint är det. Connect Hotel. Kanoner det? Nej, jättefint. Jag är helt slut. Finalen imorgon ska du göra prov. Imorgon är det prov. Ja, imorgon ska han göra provet med Danny Dias och se om han får certifikat nummer 2. Vi hoppas det. Vi hoppas det. Vi håller tummarna för Kicken. Så sov gott. Eller jag ska sova gott. Come on! Come on! Morgon. Kicken. Hur känns det? Det blir dubbeltumme, ja. Kommer gå bra. Alltså. Here we are, day 3 of 3. And then you are free to go back to your normal lives. Do you think Pontus will pass? It's honest. Idiot. Tiebreak, and we go for it. Okay?
We're going to be checking the level. To the wolves. To the wolves. Det har gått bra, eller hur? Det har gjort. Du har gjort två test än så länge. Ett teknik. Första var teknik. Ja. Check på den. Check på den. Andra var bollmatning. Ja. Check på den. Check på den. Nu tredje matchspel. Ja. Positionering, taktik. Så från level 1 till 2 så är det rätt stort kliv. Så det är som sagt, det är inte alla som blir godkända. Och det är jävligt bra. Man ska kunna leverera på press och ha okej teknik. Sådär. Så att det är bra. Så nu är det matchspel. Jag fick inte vara med. Close to your partner, yes? Volley vertically, not horizontally. And get the transition area. And do something right for fuck's sake. Lite mjukare i lederna nu, eller efter proverna? Mjukare? Ja. Kommer inte komma i bilen sen. Och nu är tränarutbildningen färdig. Jag har inte gått den, jag har bara varit sällskap. Alltid mysigt umgås när man ändå var i Stockholm på det här Samsung-eventet. Så nu ska vi styra båten hem, eller bilen. Och ikväll är det alltså seriematch. Jag och Kalle Mattsson, släggan från Kungsbacka. Det ska bli kul. Så vi skyndar oss hem till Göteborg, för just nu är vi ju i Stockholm. Så hem till Göteborg, ladda om. Sen viktig match. Vamos! Då var jag hemma igen. Tack för skjutsen, Pontus. Tack själv. Vi ses snart. Om en timme åker vi till, till matchen. Jag ska in och raka bort den här moppe. Men vi ses om en timme. Mål! Touchdown Torslanda. Moppemuschen är borta, kicken är här. Jag kommer lämna över kameran till kicken här. 25 minuter till match, jag måste gnugga lite. Fan, lite nervös idag. Asså? Om jag har hypat upp matchen på story så känns det som att det kommer vara lite folk som kollar och sånt. Då gör man alltid bort sig. Men du är ju halvutbildad tränare nu. Och så åt jag precis en pasta, exakt. Tjena boys! Irva! Fan alltså. Alla som har lite problem med ländryggen, det kommer 90% av fallen att du är för tajt i sätet. Tryck in det långt alltså. Fick precis ett DM av Anna Åkerberg som skrev att hennes chef har också lyssnat på podden. Hon hade tydligen dött av garv när vi hade pratat om att hon hade nämnt Padde som bögpingis. God stämning på jobbet. Vi börjar med att linda om. Grejen är att det är inget fel på lindan. Men om jag torskar och jag inte har bytt linda så kommer jag gnälla på att jag vet att jag har spelat typ en timme med den. Sant, sant. Så det ryker. Så det är kul. Ja, hallå, förra veckan så spelade jag ju med Hami. Nu spelar jag äntligen med en ödmjuk, skön jävel som har en riktig smash. Äntligen. Någon som är lite trevlig också. Exakt. Det är jävligt kul. Han är god på sitt sätt. Ja. Faktiskt. Det där var sjukt snällt sagt. Ja, nej, han är grym. Vi är väl officiellt sett obesegrade, va? Jo, men det får man väl ändå säga. Jo, det tror jag nog. Kör vi. Linen är kyl på väg tillbaka. Ja. Ja, det ser det It may have moved. I don't know. Gött att man inte helst på banan. Känns det? Jättebra. Eres perfecta mujer. De la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel. Tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami. Más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami. Ja, vi har en ny seriematch, ny vecka. Och denna gången spelar vi med Mattsson. Mattsson känd för sin smash. Och den visar han även på första bollen. Och det är väl ungefär så matchen kommer att se ut. Och där inser de att de behöver spela allt på
PP som kämpar på där i försvaret, böjer på ryggen mer än på benen. Mattsson täcker mitten fint, krigar på, lägger ner den, PP haltar och får ändå ner en fin backhandvolley i mitten där. Kämpar på där med sin dubbelfattade backhand, springer från hörn till mitten, hörn till mitten. Försöker förflytta motståndarna bak i banan genom en fin liten lob. Press på PP, press igen, tiki-taki och en fin placering. Det var stenhårda smashar hela matchen mot Persson och här lyckades han få upp en block. En boost och förhoppningsvis är bollen över där. Mattsson kickar men han lyckas rädda den. Och de håller sig kvar i poängen. Ny boost. Mattsson går på en ny slägga. De lyckas gräva upp den igen. Det är två riktiga gnetgubbar. Och så kommer bollen till en bandeja i nät från Persson. Sorgligt. Mattsson lägger på bra press. Och en kick som förhoppningsvis går ut där. När han lyckas rädda den precis håller sig kvar. Och han täcker upp mitten fint. Bra gjort av Mike. Fortsatt press på Persson. Går på en lob, går på en block. Och en block som resulterade i en unforced. Mamoe. Matchbilden såg mycket väl ut så här att Mattsson täcker mitten så det krävs väldigt fina lobbar på Persson för att inte Mattsson ska kunna kliva in och smasha. Här har vi en duell. Persson hoppar upp, försöker täcka. Kommer ytterligare en bandeja, han springer fram igen fast orkar inte gå hela vägen fram för han vet att han blir lobbad igen. Skutt, skutt, skutt. Mattsson bara, nej, nu räcker det. In, pang. Och så har vi en winner. Persson tackar Mattsson. Kommer bli en tuff swish-historik efter en sån här match. Och här ser vi ytterligare en boll där Persson krigar på och Mattsson får gå in och avgöra. Lägger ut den lite bara för att visa att annars smäller den där. Och vi har första set vinst i tiebreak 7-6. Snyggt. Svajigt set alltså. Man har lite gummi ändå. Kalle spelar som en gud. Fan, jag tyckte det var svårt att få hål på dem. Ja, verkligen. De spelade bra stabila, liksom. Väldigt stabil på volley. Och så la de mycket press på mig och var dålig overheaden. För de slog okej, lobbar på mig. Speciellt när de var långsamma också, för då måste jag sätta fart. Då blev det nästan ännu svårare. Det är så lätt att bli passiv här inne med lobben. Ja. Har du sett boll också? Ja, vi hade sett boll också. Ja. Men vi stod emot både break och sett boll, så det är bra. Ja. Jag tror de kommer tappa lite tålamod nu. Men strategin är ju rätt topplig. Till slut så blir det ett läge för Kalle att kliva in. Då duckar jag. Kort! Det är fan säkrast alltså. Fan vad bra. Andra set är igång. Vi ser en serve. Lägger en liten drop, Chiquita. Kliver fram, får trycka ner en backhand och otroligt nöjd med det slaget. Och PP. Går på, han är på spelhumör här Persson. Han har valt ut två highlights av 2,5 timmes paddel. Come on. Smash mot Persson som vanligt. Lyckas få upp en block och missar öppet mål där. Tackar vi för. Mattsson hoppar in i mitten, smäller. De får ingen touch på den och vi har en winner. Ytterligare en serve och en lite sämre retur som Mattsson kan avgöra enkelt. Går på ett halvhjärtat försök på en stoppboll, lyckas inte riktigt med den. Och det är fina handleder även från Mattsson. Det är inte bara pang-pang. Andra sätt, fortsatt krig, fortsatt jobb i djupled för Persson, går fram, blockar hans smash. Lobben känns lång och vi har även vinst i andra sätt. Efter ytterligare ett tufft tiebreak. Jävla krig alltså. Kropp, ingen har ursäkt. Oh, fan. Det var ju helt sjukt, de gick på, skickade på mig på kropp. Typ tre gånger. Ja, jag har inte ens bara en ursäkt några gånger. Då blev man bara såhär, nej, okej. Okay. Jag har den här killen med mig. Missiler. Lite gummi fick man ändå, men fan, vi hade 5-3 Kalle sör. Det här går ofta så starkt. Det är sjukt mentalt att man inte bara kan knyta ihop det då. Ja, verkligen. Att man får gummi då. Ja, det är helt roligt.
varje gång. Får aldrig fel. Vi spelar alltså om 2 poäng per set, så därför så spelar vi även 3:e set. Och vi hade tur att det inte kom någon efter oss, så vi kunde fortsätta efter de här 90 minuterna. Motståndarna öppnade starkt, tog en snabb 4-1-ledning innan vi vaknade till liv och lyckades breaka oss tillbaka. Här ser vi en lång duell, mycket boostar och bollarna börjar bli lite trötta här, så lite mindre smashar i det här spelet och Kalle visar på fint placeringsspel. Persson jobbar på i försvaret, kör hockeytackling mot glaset, tar sig nästan fram på nät innan han blir nästan lobbad igen och lägger ner en fin backen. Serv mot glas, så går på Bahada, avgör matchen i 3:e set. Trötta gubbar, 4 trötta på banan. Mamma är. Morgon. Bäst partner. Kolla Johan Mattsson. Kolla han på ranked in. En placering efter mig. On the way up. Du var ankare då? Nej, det var jag inte. Möjligtvis sista 2 gamen. Ombytt roller då? Jag var tröttare än dig. Fan. Ja, bra. Jag kände så här i första set att det var vi som jagade. Alltså i början på matchen. Ja, absolut. Jag kände så att de hade sån jävla kontroll. Jag var svajig. Sen bara vände det. Vi hittade ju deras svagheter rätt snabbt ju. Exakt. Ja, men det var ändå starkt gjort ändå att vi höll upp det. Faktiskt. Med tanke på... Man var trötta. Ja, vi var också trötta. Jag menar det. Jag var seger då. Men det redde ut så är det skönt. Men det är en sån grej man vet att hur trötta man själv är, så vet man att de andra är fan trötta alltså. Man måste tänka så. Ja. Let's go. Starkt. Sex pinnar alltså. King alltså. Ah! Tyckte du om matchen, Pontus? Det var bra. Pontus är utbildad coach nu, så jag vill höra hans coaching. Jag kommer sätta upp en PowerPoint. Kan du göra det? Ja. Fråga just vad hon tyckte. Asgrymt. Asgrymt. Starka var det. Fan vad god du är! Tack för att du ställde upp, kompis. Och tack för att du var med här igen. 100%. Alltså då var det du som var stortspelaren. Nej. Jag har ju på fan. Möjligtvis sista 2 gamen. Det var helt bra. Ja. Vi hörs i dagarna. Det gör vi. Tack så mycket. Ha det gött. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Ja, men tack. Exakt. Tumme upp. Vad fan. Tack för mycket, Kikos. Checkar vi ut. Bra coachat, bra filmat. Hjälteinsats av Kikan idag. Ge han lite kärlek. Tack, kompis. Tack. Sov gott nu. Tack. Sov gott. Ciao, ciao. Du jobbar till klockan 20:00 imorgon. Sen blir det pils. 20:30. Knäcker vi den. Mål! Ha det bra. Så gott. Ciao. Ciao. Oh.